Hej hej och välkomna till Minecraft. Oj. Hallå? Hej hej. Tror inte du skulle hitta mig här. Ja, det var nära. Jag tänkte jag provar och börja leta här. Får vi se om man räddar. Ja, precis. Siden för den här ska jag säga arselmajoritet heter siden den här om man vill. Ascoolt ställe. Kolla vart vi står. Ja. Det är jättehäftigt. Skapa en ny värld så bara arselmajoritet är sidan. Ja, och så börjar man precis bakom mitt huvud där ungefär. Där börjar man. Och så var det jättefint här. Det här är en liten challenge. Jag kollade upp challenges och då var det en av dem att man skulle dö på så många olika sätt som möjligt. Att det ska stå olika saker i chatten när man dör. Inte att inte hoppa från en sten, hoppa från en jord, hoppa från en gren och så vidare. Men det så det ska stå olika saker i chatten. Så vi får nog hålla reda lite på hur många sätt det är. Okej. Okay. Mm. För att jag tror inte vi kan räkna det annars. Och vi kan köra en kvart kanske? Ja, precis. Så får vi se hur många sätt vi kan hitta på. Så kommer vi spåna här varje gång vi dör. Jag är redo att trycka timeset 0. Ja, 1, 2 och 3. Hopp, så. Tiden är igång! Yes, sorry, Bob! Och hopp! Det här går då ganska enkelt. Ja, precis. Hopp, precis. Precis som man ska göra. Titta, fell from a high place! Du leder, du. Ja, jag har en till på G. Alltså? Det är så vanligt då. Ja, det här var men, hopp! Det ska vi se här. Det här funkar. Nej. Så! Och jäklar, du hittar lava! Ja, 2. 1. Så då. Då ska jag bara stå här ett tag då. Ja. Fick. Åh. Och jäklar! Jag fick en sponge alltså. Var du knockbacka med? Ja, du då? Nej, jag fick luft. Ja, nej, men okej. Nu ska jag drunkna. Jag ska gräva ner mig. Ah, så! Drowned! Så 3 då. Ja, du har 3. Jag har bara 1. Ja, då har jag en ny på G här. Fasen. Drunkna snabbare! Ja, just det. Du fick luft där, ja. Ja, precis. Nu, 2! Oh! Ja. Då ska vi ner och hämta så här. Min son. Ja, jag vet nog att du ska anvilla dig kanske. Nej. Nej, okej. Okay. Jag tror du skulle få anvilla huvudet. Jag har ju värsta bästa på gång här alltså. Haha! 3! Så fick du mål! Oh shit alltså. Det tänkte jag inte ens på. Så då har jag 3. Nu måste jag bara hitta den där lavan som du hade någonstans. Undrar vart den kan ha varit. Ja, vad kan den vara då? Är det här? Det här ser ut som att det skulle kunna vara lava här. Men det var vatten! Yes! Fonken! Då. Ha! Då har vi 3 var, eller hur? I'm coming to get you! Pow! Åh, jäklar! Du också, nu har du 4. Ja. Nu har jag också 4. Ja, då har vi exakt samma då. Ja. Ja, det har vi. Ja, precis. Vi har samma deaths. Om jag mördar dig, då är ju liksom, då får ju du den döden. Ja, precis. Jag får reta dig så du mördar mig. Ja, då säger jag till min mamma och sådär. Ja, precis. Och så vinner jag. Ja. Men nu är man ju inte rädd för någonting liksom. Nej. Nej, precis. Nu är man ju rädd för att inte överleva. Ja. Haha! 5! Nej, fan också! Vad burned? Ja. Den dör. Jaha! Ja, jag förstår. Jag hittade nämligen någonting som skulle kunna dödat mig, men det gick inte så bra. Aha. Men ditt trick där var ju faktiskt jättetrevligt. Vi är ju i den här biomen. Har jag tid? Jag provar. Vi ska se om jag har tid här. Det här kan bli ett väldigt intressant experiment. Aha! Ah! 5-5! Jäklar, det är så lika! Ja. Nej! Ja, men det här, jag vet nog också hur jag ska kunna, men då, alltså, det borde inte vara så svårt. Det här är i och för sig fuktigt, det här.
Är det fuktigt? Ja. Okej. Okay. Alltså det, där vi är nu är det fuktigt. Aha, okej, okay, du menar så. Jag trodde ditt dödssätt var fuktigt. Ja. Men det kanske det inte var. Kan man... Ja, nu kom jag på en grej jag kan. Ja, jag måste bara hitta rätt sak. Men, alltså man... Jaha, nu kör du sånt, ja. Jag tänkte, skit i det, jag ska ändå dö, liksom. Ja, jo. Vi ska se här om jag kan... Vad är jag i? Ja. Vi får se. Och ifall det här min... mitt försök lyckas här. Vi får se. Ja. Det är lite gamble med det här. När jag går till det här stället det som jag letar efter nu så kan det hända att det kommer hända någonting på vägen då. Aha. Okej. Okay. Så det är också bra. Det är positivt för min del. Ja, ah, oja. Ska se att springa åt nu. Kom igen, snälla. Om inte det här funkar så ska jag berätta sen vad jag håller på med. Ja. Jag ska också ha trä nu. Det ser lite dumt ut det här. Men det är för att det är det. Ja, vi får se vad den säger, lilla Minecraften. Ja, om jag lyckas få till det här. Jag kan inte lova någonting. Det kan jag inte göra. Nej. För att jag kanske ljuger då. Du kan olova. Ja, det kan jag göra. Hör jag någonting? Nej. Jag funderar på om vi hörde något, men I did not. Ja, jag förstår nog vad du försökte göra. Och det är precis det jag försökte göra också först. Men aha. Det var så att den inte gjorde så mot mig. Vad hemlighetsfulla vi är. Det var en creeper, okej? Okay? Jaha, okej. Okay. Ja, det var inte det jag letade efter faktiskt. Nej, okej. Okay. Inte just en creeper. Nej, du har någonting som klonkar. Det är det du letar efter. Nej, någonting väldigt speciellt. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Som bara finns just här. Jaha! Mm. Ja, okej. Okay. Jag förstår nog. Och jag kanske är på väg till samma ställe. Jag har inte lyckats hitta det än. Nej. Jag kommer nog inte göra det heller, så då får jag nog försöka att avsluta den här lilla resan här. Ja. Väldigt, väldigt abrupt. Jag är på G till ett nytt ställe. Det jag tror jag ska kunna hitta. För nu har vi gjort av med de mest vanliga grejerna. Förutom typ när det blir natt snart och man kan dö av mobs. Ja, precis. Jag lyckades inte så att jag hoppar ner i lava här. Ja. Resetta sig lite helt enkelt. Ja, precis. Jag letade efter silverfisk faktiskt. Silverfusk? Ja. Jaha! Men hur fan är det där borta? Går det verkligen att hitta så? Ja, de är ju i Extreme Hills. Ja. Och jag tänkte att den hade jag fått den så hade den varit väldigt speciell. Ja. Jag förstår. But nej, I det did där not. Kan man inte dö av. Vad kan jag hitta här? Kan man... Åh, man kanske kan hitta en sån. Det är halva tiden har gått förresten. Åh, fy fan. Om 10 sekunder. Det säger du. Det säger jag. Ja, you don't say. I do say. Men hur fan ska jag... Vad kan jag hitta jag här? Hörde ju för sig något här som skulle kunna hjälpa mig. Alltså, gjorde du det? Oj, vilket landskap. Hitta vad vackert. Nej, har du hittat något? Ja. Låter det som att du är på väg att kolla vippen? Nej, det är lugnt. Ja. Jag är inte ens länge, men snart. Jag har hittat det jag vill ha. Det vill säga att jag ska göra ett verktyg först för att komma dit jag vill ha. Stone Age! Oho! Oho! Det tutta pillo! Vad är det för svårighetsnivå på förresten? Det är väl vanliga. Normal eller vad är det för något? Är det normal? Synd. Där är solen. Ja, den är ju på väg ner. Men det är ju en bra stund tills det blir helt mörkt. Vet inte, lite mörker kanske vi hinner med. Vi får det gör se. Vi nog faktiskt. Jag hoppas det. Det var det jag tänkte, om man satte på en kvart så skulle det gå bra, tänkte jag. Ja, så att det hinner bli mörkt. Ja. Jag hittar inte alls det jag letar efter överhuvudtaget. Snart kommer jag dö av andra orsaker.
Ja. Här eventuellt har jag hittat något. Mhm. Yes! Jäklar, du hittade en! Fan vad skönt! Ja, för ja. Det tyckte du absolut. Det tyckte du. Ser man någonting här, min sann? Det gör jag inte. Nej, men om vi snabbt tar det här trädet. Mm. Då ska vi se ifall vi kan åstadkomma någonting riktigt extraordinärt. I'm holding with you. Ja, ja, precis. Du håller med mig. Ja. Översätter till svenska. Ja, just det, var svenska. Precis. Ibland blir jag så international så att jag glömmer bort. I forget. I've lived in America so long time, so I forget my own mother language. Precis. Mammaspråket. Ja. Det är som bebisspråk. Fast ja, med mamma. Så här. Ja, exakt så är det. Har vi sån tur så att det kan vara någon... Oh! Jag kom på ett par sätt till, men jag tror inte att jag hinner. Okej. Tyvärr. Nähä, där var det stopp. Panken. Yes! Nej, men det är jävul! Fan! Du hittar värsta gråtan. Mm. Det har du faktiskt. Men blir det inte natt? Jo, nu blir det fan natt. Jo. Då är det ju stor chans att du kommer få dem där också. Ja, men det är bara 4,5 minut kvar. Ja. Sant. Jag håller på och letar efter en grej här. Jag letar efter en öken förut. Jag håller på att åka båt och tänkte hitta kaktus. Ja, tänk, för jag förstod nästan att det var kaktus du letade efter. Ja. Men jag tror inte det finns något här i krokarna. För vi står att man typ sticker ihjäl eller någonting. Ja, pricked. Just det. Jag hittar ingen. Jag först tänkte att du är säkert en sån som skulle leta på järn för det första du gör. Och så släpper du ner Alvin i skallen på det för att det är extra svårt. Ja, för den sån är ju... Om man kommer på det efter halva tiden, då är det lite sent. Ja. Det tar ju en stund. Men nu har vi natt här, vet du. Det har vi faktiskt. Och jag känner att jag wastar min tid här på dumheter. Det är som vårat liv. Ja, jag borde inte vara här. Men jag är här och jag ångrar mig, så jag går upp på land. Det är som vår YouTube-karriär. Jag ångrar mig. Nej, nu hoppar jag upp på land istället. Det här, jag hittar inte det jag letar efter. Nej. Jag tror tittarna vet vad jag letar efter. Det syns vad jag letar efter. Men vad har vi här? Min san. Vad har vi här? Oj. Är det misär, kanske? Fanken! Booyah! 8! Nej! Slain by spider, du är det en. Ja, jag var ett halvt hjärta ifrån att vara prickad av en kaktus. Jaha, du hittade kaktus. Ja, men spindlarna slog ihjäl mig. Det skulle ju faktiskt varit ett riktigt jävla övertag om du hittade kaktus. Ja, fan, det var långt bort. Det var riktigt långt bort. Hur många har du nu? 8. Jag har 6. Och sen är det snart slut på tid, va? Mm, ja, 2,5. Ja, okej. Ja, det var ganska lång tid ändå. Varför spånar absolut ingenting här? Hey. Det gör inte det ibland. Man får typ springa i tag. Ja! Kom igen då! Skynda dig då! Kom åt mig, bror! Din mamma på pizzan! Ska se om det funkar. Ja, det gjorde det. Zombie! Ah! 7! Ja. Det var ju jättebra. Det är möjligt att det blir lika, tror jag. Nej! Spider! Han! Det är för mycket mobs! Det är inga mobs där jag går. Fan också! Kom igen då! Antar att slash kill inte räknas. Ja, alltså... Det är ju ett dödsätt. Ja, men då kan vi göra det sen när det slutar, när vi ska ta oss tillbaka. Ja, där! Nu! Ska det tonas? Då ligger det lika. Åtta.
Ja. Och det är en minut kvar typ, kan jag tänka mig. Det är 1:10. Ja, 1:10. Jag kan inte tänka något mer kött om det inte är kaktus och så. Nej, jag önskar ju att jag hade fått den där kaktusen faktiskt. Ja. Kom igen då! Kom! Nej, men vad fan! Alltså, det är bara en massa jävla skit här. Oh. Creeper. Nio. Nähä! Ja, det är jag som inte... Ja, det är spider jag inte blivit mördad av. Alltså, har du inte blivit det än? Du har en halv minut på dig. Ja, all right. Fell out of the world! I killed. Ja, okej! Okay. Jag tänkte, hur fan kom du ut ur världen? Ja, det skulle vara coolt. Nej, inte... Nej, men vad fan! Så, nu... Vänta! Jag har 10 nu då. Kom igen, din gamla sopa! 5 sekunder! Fan, det här hinner jag ju inte! Oh, yes! 2-1-0! Det här var tiden slut. Yes! Time set 0. Ja. Slash kill. 10-10 då? Ja! Fasen! Jag hittade en häxjävel här nere. Det var men, det jag letade efter faktiskt. Ja, det stod en här nere. Men det, skeletten sköt på henne. Och då började hon skjuta på skeletten. Och sen fick en custom potion. Och då var det en zombie träffad av den. Så ryckte den också på häxan. Och det... Fan! Oh. Ja, det var helt fel där. Så att... Ja, det var en hård kamp. Det var en väldigt hård kamp det där. Det här var roligt. Det var en bra challenge. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en tumme upp. Och så får ni prenumerera också ifall ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Goodbye! Hejdå! How did it be?